Hej, här har vi den sista genomgången på kapitel 2. Och den handlar då om tillämpningar och problemlösning när det gäller trigonometriska funktioner. Och när är då sinuskurvan en bra matematisk modell? Vilken typ av tillämpningar har vi då? Jag vill förstå ju att det handlar om att vi har någon slags periodisk utveckling utav någonting. Och vi tar och tittar på, jag har några bilder här för att illustrera några exempel. Här har vi en gunga. Om vi tänker oss att man gungar fram och tillbaka så kan man beskriva läget från den här lodlinjen med hjälp av en sinuskurva. Därför att den kommer ju hela tiden bort från mittlinjen och tillbaka och bort åt andra hållet och tillbaka. Det här är en, kan beskrivas med en sinusfunktion. Läget eller hastigheten som funktion av tiden. Ett annat exempel, vi har en fjäder som står och svänger upp och ner. Här har vi utgångspunkten, jämviktsläget. En liten stund senare är den där uppe. Och en liten stund senare tillbaka i jämviktsläget igen. Och sen är den nere i sitt nedre läge och tillbaka. Och vi inser att det här borde kunna beskrivas som en sinusfunktion. Då vi har tiden på x-axeln. Här har vi en, ja vad är det här? Jo, vi sätter synligt ljus här i mitten. Det här beskriver spektrat av elektromagnetisk strålning. Och elektromagnetisk strålning, ljus är en typ av sådan. Men vi har också många andra. Vi har mikrovågor, vi har radiovågor, vi har ultravioletta vågor och så vidare. Kan beskrivas som sagt som en sinusvåg. Där vi har olika period beroende på vad det är för typ av våg. Vi har det här. Vad föreställer det? Jo, det här är en blodtryckstagning. Vi kan nämligen beskriva blodtrycket med en sinusfunktion. Den kommer att pendla mellan det låga och det höga trycket i takt med att hjärtat slår. Så den kommer att pendla mellan sina ytterlägen och kan beskrivas med en sinusfunktion. Och exemplet längst ner här. Det här föreställer ett vattenkraftverk. Och ett sådant genererar växelspänning, växelström. Här har vi grafer. Den röda illustrerar strömmen här. Och vad betyder det här? Jo, det här betyder att strömmen kommer att svänga fram och tillbaka i ledningen. Åt ena hållet då är den positiv och åt andra hållet är den negativ. Och även spänningen kommer att variera som en sinusfunktion. Och de här bilderna illustrerar ljudet som också kan beskrivas som en sinusvåg. Ljud är ju i själva verket luftmolekyler som pressas samman och dras isär och når våra öron där trumhinnan sätts i svängning och vi uppfattar det som ljud. Och en viss tonhöjd har en viss våglängd. Nu kan det ju vara så att när jag hör ett ljud så består den av många olika våglängder som liksom når mina öron samtidigt. Och vågen kanske kan komma att se ut så här. Det är flera sinusvågor som ligger på varandra eller som kommer tillsammans. Ja, vi tar och går vidare. Och den här tillämpningen handlar om ytterligare en sak som vi kan beskriva med sinusfunktion. Nämligen tidvattnet, hur det varierar över dygnet. Vi vet att tidvatten handlar om ebb och flod och vi vet att det är månens dragningskraft som orsakar att vi har tidvatten. Vi läser uppgiften. Tidvattnet vid en kaj gör att vattendjupet y meter förändras enligt funktionen. Och vi har den här. Vi ser att det är en kosinusfunktion. Det är ju samma princip såklart som en sinusfunktion. Det är ju bara att den har en förskjutning i förhållande till sinusfunktionen, eller hur? Och här har vi då t som står för antal timmar efter midnatt. Och så är frågan, med vilken period ändras vattendjupet? Ja, då ska vi ta reda på det.
perioden för det här förloppet och det vet vi att vi hittar här. Jag gör så här för att det ska bli enklare och tydligare att se perioden, så brukar jag skriva om den här lite grann. Så att jag bryter ut pi sjättedelar så att det är tydligt att det är det som är faktorn framför t. Och sen vet jag hur jag får perioden för funktionen. Den får jag ju som 2pi dividerat med siffran här framför t. Det vi brukar kalla för k. Så 2pi dividerat med pi sjättedelar blir ju då 2pi gånger 6 dividerat med pi. Jag förkortar bort piet och ser att perioden är 12. Och att perioden är 12, vad innebär det? Jo, det innebär att under 12 timmar så hinner det bli flod och det hinner att bli ebb. Så jag förstår att under 24 timmar så hinner det bli flod en gång till och ebb en gång till. Så varje dygn har vi alltså flod vid 2 tillfällen och ebb vid 2 tillfällen. Ja, vi går vidare. Uppgift B. När kan ett lastfartyg som kräver 6,0 meters djup lägga till vid kajen? 6 meters djup betyder ju alltså att y-värdet ska vara 6 meter. Vi tar och tittar på den ekvationen vi får när vi byter ut y mot 6. Det ser ju ut på det här viset. Och uppgiften är att lösa ut vad tiden blir här. Och hur tänker vi då? Jo, till att börja med så vill jag ju ha, den här cosinusfaktorn här. Den vill jag ha ensam. Det vill säga jag får subtrahera med 5 och dividera med 2 i första steget här. Och 6 minus 5 är ju 1. Och 1 delat med 2 har vi här. Så en halv ska vara lika med cosinus för det där. Och hur löser vi det? Jo, om jag är ute efter vilken vinkel som ger cosinusvärdet en halv i första steget här. Jag slår ut det på miniräknaren eller kollar upp det i formelsamlingen och jag finner att cosinusvärde en halv har vi för vinkeln pi tredjedelar. Och eftersom det handlar om cosinus så förstår vi ju då att den här som är våran vinkel pi sjättedelar gånger t minus 2 ska vara lika med plus minus pi tredjedelar plus 1 gånger 2 pi. Plus minus när vi har cosinus. Och vi får inte glömma att ta med perioden och det är det här första ledet som vi tar med perioden. Nu ska vi lösa ut t:et. Det betyder ju att vi får multiplicera med 6, dividera med pi på båda sidorna. Och här har jag gjort det tydligt. Jag har multiplicerat med 6, jag har dividerat med pi. På båda ställena här. Multiplicera med 6, dividerat med pi och jag förenklar det där sen. Jag får t minus 2 lika med, här kan jag ju förkorta bort pi. Och jag har 6 delat med 3 som är 2. Så plus minus 2 plus... Och här också förkortar bort pi och jag får 12 gånger 1. Här kommer också den här perioden igen. Som vi tidigare såg är 12 timmar. Och här kommer jag nu då att få två lösningar. Om jag börjar med plus 2 här och adderar med 2, då hamnar jag på 4 plus 1 gånger 12. Och den andra lösningen, minus 2. Plus 2, det ger mig värdet 0. 0 plus 1 gånger 12. Och här får vi ju då tolkningen. Här. T är 4 och vi har tidigare sagt att det här värdet ska vara antal timmar från midnatt. Så tidpunkten här blir ju 04. Men vi har ytterligare en lösning under dygnet och det är ju när vi lägger på 12 timmar. Från 04, då hamnar vi på klockan 16. Den andra lösningen, t blev 0, betyder att det är midnatt. Klockan är alltså 00. Och den andra lösningen, 12 timmar senare, det vill säga klockan 12.
Men hur ska vi tolka det här då? Vi vet att vi var ute efter när man kan köra in i kajen. Den behöver 6 meters djup. Och här vid de här tidpunkterna är djupet precis 6 meter. När kan man köra in? Ja, nu måste vi koppla det där och titta hur grafen ser ut för att kunna avgöra det här ordentligt. Jag har gjort en snabb skiss utifrån att jag vet att det är en kosinusfunktion. Jag vet att vi hade termen 5 här. Den kommer alltså att lyftas upp 5 steg och vi har också en förskjutning här av vinkeln. Vi ser att det står ju minus 2/6 där. Pi gånger 2/6. Men en liten enkel skiss, den ska lyftas upp 5 steg. Där har vi så att säga jämviktslinjen på den här. Kosinusfunktionen startar ju högst upp där vi har en topp. Och så svänger den på det här sättet. Den var förskjuten med ett, vad sa vi, negativt värde så att den kommer att förskjutas, vet jag, lite grann åt höger. Hur mycket vet jag inte, men ungefär så där. Och det har gjort det att jag har fått fram 4 olika tidpunkter där vattendjupet är exakt 6 meter. Ja. Eftersom jag ser att klockan 00 så var det exakt 6 meter, då vet jag att här står det alltså en osynlig sexa. Som jag nu skriver in där. Och jag vet att här vid tidpunkten 0 och nästa gång här, det är alltså 4 timmar senare. Och sen här måste motsvara klockan 12. Och det här måste motsvara klockan 16. På det där viset. Och klockan 24 har vi ju 2 hela sådana här perioder. Och sen då, eftersom vi vet att vattendjupet ska vara minst 6 meter, så har vi ju alltså under den här tidpunkten som vi kan köra in med båten. Och här. Så vårat svar på den här frågan blir alltså att mellan klockan 0 midnatt alltså och 4 på morgonen så fungerar det. Och mellan klockan 12 och 4 på eftermiddagen. Då är det tillräckligt med vatten vid den här kajen. Ytterligare en uppgift på det här. Bestäm när vattendjupet stiger respektive sjunker som snabbast samt hur fort djupet då ändras. Ja, som snabbast då inser vi att vi är inne på en förändringshastighet här. Vi vill veta när förändringshastigheten är som störst och egentligen när den är som minst, som mest negativ. Vi har alltså att derivera vår funktion. Derivaten av 5 blir ju 0. Men sedan har vi då en kosinusfunktion som gör att vi får minus sinus. Vi har minus 2,0 gånger sinus för det som står, som är vår vinkel här. Men vi inser att vi har en inre derivata som vi måste multiplicera med. För framför t så har vi ju pi sjättedelar. Så vi får multiplicera med pi sjättedelar. Och jag putsar till den lite grann. Jag har ju pi sjättedelar multiplicerat med 2. Vilket ju är detsamma som pi tredjedelar. Så minus pi tredjedelar gånger den där. Här har vi alltså vår derivata. Hur får vi då det största värdet på den här derivaten, den största förändringshastigheten? Jo, det inser vi att vi får när den här är, vadå? Eftersom vi vet att sinus pendlar mellan minus 1 och plus 1. Jag har en negativ faktor här. Då betyder det att det största värdet på y' får vi när den här också då är negativ. Minus 1. För minus gånger minus är plus.
Så maxvärdet när det här är negativt, det vill säga y prim max blir minus pi tredjedelar gånger minus 1. Så pi tredjedelar är resultatet här. Och sen får jag ju då att y prim min, det minsta värdet, är när sinusvärdet är plus 1 och resultatet blir minus pi tredjedelar. Och här är det naturligtvis rimligt att man slår ut ett värde. Och det vill säga jag slår in på miniräknaren pi tredjedelar och det blir 1,05 meter per timme. Observera enheten där. Vi har ju y i meter och tiden i timmar. Så att ungefär 1 meter per timme är den snabbaste förändringshastigheten. Och det innebär ju också att här har vi minus 1,05 meter per timme. Det betyder att den sjunker som snabbast, ja, med samma hastighet. Minustecknet betyder ju att den sjunker. Här har vi också frågan när det här sker. När är det som vattendjupet stiger som snabbast respektive sjunker som snabbast? Ja, det är ju som sagt när i ena fallet sinusvärdet är negativt minus 1 och det andra när det är plus 1. Och då ska vi lösa ekvationen vi får där. Alltså den här sinusvärdet ska vara minus 1, det var när vi hade max. Och det där är lika med 1 när vi har min. Och vi löser det här, vi tänker efter. När, för vilket värde här, för hur många radianer blir sinusvärdet minus 1? Vi resonerar utifrån enhetscirkeln. Sinusvärdet är minus 1. Det har vi när vinkeln är minus pi halva. Jag skriver alltså pi sjättedelar gånger t minus 2 är lika med minus pi halva plus naturligtvis perioden 1 gånger 2 pi. Vi tar den andra. Här har vi sinusvärdet lika med 1 och det har vi ju när vinkeln är pi halva. Och jag ställer på motsvarande sätt upp den där ekvationen. Vi går vidare till nästa steg här. Här handlar det om att få bort pi sjättedelar så jag multiplicerar på båda sidor med 6 och dividerar med pi. Så piet försvinner här och i första termen får jag då minus 3. Och här får vi som sagt får bort piet och multiplicerar med 2 så vi har ju 1 gånger 12. Vilket vi ju vet att perioden ska vara. Sen har vi då att lösa ut t och jag får alltså minus 1 plus 2, det vill säga, förlåt, minus 3 plus 2, det vill säga minus 1 där. Så, och då går vi på den andra lösningen. T minus 2 är lika med 3 plus 1 gånger 12 har vi då här. På motsvarande sätt, jag löser ut t och jag får alltså t lika med 5 plus 1 gånger 12. Och därmed kan vi ju formulera ett svar på våran fråga här som var när stiger respektive sjunker vattnet som snabbast? Och när t är lika med minus 1, en timme före midnatt, betyder alltså klockan 23 på kvällen. Då stiger det som snabbast, men också 12 timmar senare, det vill säga klockan 11 på förmiddagen. Och vi vet att det stiger med ungefär 1 meter per timme. När sjunker det som snabbast? Jo, klockan 05 på morgonen och klockan 17 på eftermiddagen. Då sjunker det med ungefär 1 meter per timme. Så, det var allt för den här genomgången. Och det var den sista genomgången på kapitlet. Tack och hej!